dumt skämt på Twitter. 1. Och helt plötsligt så får jag höra att jag borde spela mer Escape from Tarkov. Jag kan ju frisa så här. De har rätt. Jag borde verkligen spela mer Escape from Tarkov. Jag gör inte det tillräckligt. Och en av anledningarna till att jag inte spelar Escape from Tarkov tillräckligt är att jag egentligen inte gillar hela den här man förlorar saker när man dör mekaniken. Jag tycker inte om den. Och det är för att jag dör ofta. Då är det jävligt. Men av den anledningen så tänkte jag att jag hoppar väl in en kort raid. Och så tar jag en av de där pistolerna jag ändå har en hel del av. Då får vi helt enkelt se hur det går på den punkten. Tanken är att det ska gå någorlunda bra. Att, och om det inte gör det, ja, men då förlorar jag ju i alla fall inte allt jag äger. Rätt sagt. Alltså sakerna i början är ändå rätt lätt att ersätta, men... Okej, så vi har 30 sekunder på oss att hitta en extraction point. Vi har en pistol och bajonett. Senaste gången jag spelade Escape from Tarkov så var det ett spel man var tvungen att göra här. Som sagt, jäkligt försiktig i. Och det är någonting jag tänker vara. Det kan ju för sig vara något så enkelt så att det var någon som sköt på lite skav sådär. Det är lite talande att de där salverna. Frågan är om vi vågar röra på oss. Jag hör någonting. Nej, det kan varit mina egna fotsteg. Som sagt, några personer verkar vara lite av en eldstrid där, så vi rör oss. Där hade vi en skav, ja. Så någon var i alla fall i närheten. Jag tror inte han hade någonting på sig. Folk brukar inte ha det. Nej, han hade ingenting på sig, han hade en kniv. Typ. Äldre rörelse, eller bara rörelse i det här fallet. Хуйло, вот хуйло, конец тебе! Rörelse. Takta ner lite så att vi inte gör onödigt mycket ljud. Så att vi kollar alla hörnen här. Håller en lagom koll bakom oss. Nedkämpad. Den tar vi, tack så mycket. Examen. Examen. Equip, equip. Så. Vet du fan om man hade någon ammunition till det där geväret dock. Verkar inte så.
Where was Ramut? Lite långsammare. Fan. Allt vi gjorde var en massa oljud. Kolla klart den här delen av fabriken. Det. Två. Klart. Här, vi har inte nyckeln för att komma ut. Så. En av de där sakerna man måste hitta. Någonting. Jag kan inte flanka mig i alla fall, men vi laddar om. Jag tror vi fick en träffa på honom, men... Gick dig. Oh fan, fler. Nu är vi väldigt körda här. Hey, attack the door! Ja. Det gjorde för mycket ljud ifrån oss. You have lost all items you have received or found during the raid. Ja, det är inte så förvånande. Men det var ändå rätt spännande. Alltså, det är ju mycket roligare än att spela Tarkov i PvE. Problemet är bara det att jag kan inte kartorna. Har inga... I och för sig, om man får experience så kanske det räcker också. Fan vet. Får se nu här. Det här var tydligen... ja. Limbs Lost 3. En halv kilometer. Bodies looted 2. Weapons found 1. Mods found 9. Equipment found 2. Damage dealt body. Vi dödade en Yusek. 4 skav och en PMC, vilket jag tolkar som att vi kan faktiskt ha lockat åtminstone... så 0-10 leveled players killed. Så åtminstone någon av dem vi plockade var i alla fall fiender. Så vi har gått upp till level 3, vilket inte är helt illa. Jag trodde faktiskt inte man skulle behålla... experience points heller för den delen. Alltid något. Och ja, jag vet att man kan försäkra sina saker från att bli förlorade, men det är en sån där sak som att jag helt plötsligt bara tänker att nej, nu så vi kör en raid till. Jag ska bara kolla. Vi kör. För att balansera det hela så tar vi en PM den här gången. Men vi har ingen tactical rig heller, så vi har en PM i alla fall, så mer än så tycker jag inte vi behöver, så vi kör på det. Jag övervägde om jag ska ta med mig den där gamla SKS:en, men nej.
Okej, jag har ingen aning om vad jag precis hamnade någonstans, men jag vet inte riktigt hur, om man vänder, om den helas automatiskt eller inte. Men vi kan köra en vända som en scav effect för helt enkelt. Så gör vi det så länge. Eller exakt, jag gör det en vända och sen så behöver jag dessvärre göra en andra startning för kvällen. Men vi kan väl kännas bara lite dekt att bara köra en match, men jag vet dock om att det är väldigt populärt bland många att spela som just Scav. För att det finns fördelar med det. För det som inte spelat Escape from Tarkov, så Scavs är egentligen NPC, så då tar man liksom rollen som motståndare. Det gör att du får random gear och kan ställa till med problem för spelare. Men i gengäld så får du inte behålla någonting från det även såvida inte du lyckas extrakta själv. Laddar loot. Laddar loot pools. Så. Och så har vi fått ett jaktgevär bara för det. Har vi ett sidearm? Nej, det har vi inte. Vi har bara en Mosin. Vi började aningen exponerat här, så vi ska väl försöka ta en bättre position. Det var faktiskt lite kul om det här var samma räd som vi var i. Ouch! Ja, hon skjuter på mig! Jag ser inte ens varifrån skotten kom, så det där gick inte bra alls. Men vi var bara en elak liten skav, så det får räcka för den här gången, men förhoppningsvis hoppar jag in i Escape from Tarkov mer i framtiden. Det är bara till om det är någonting som är så.